Sen hala da foş attın mı? Hala. Oh! Aa.
Oh, nu fattar jag vad felet är. Okej, jag ska försöka fatta vad jag ska göra. Jag har ingen aning, det är problemet. Ah, vänta, nu fattar jag. Wait. Ska jag ta mig? Okej. I don't get this whatsoever nu. Där borta är folk här, jag ska bara se på saker, jag ska fortsätta röra mig. Okej. Wait.
What the hell? Det blir rätt så bra hittills, men lite jag vet med gå. Wow, det är ganska roligt för att gammalt svin. Laddning. Okej.